Det är en bas, det är en bas. Yeah! Får kolla om de här keybindsen är bra för mig också. Vad har du bytt eller? Q med vägg, F med trappa. Och sen C för platt. Det är som jag har det. Ja, men då så. Ja, ah, det är folk överallt alltså. Ja, jag har hittat tomt hus borta. Alltså. Nej, så var det bara stål här. Aj, aj, aj. Jag kommer till dig, Joss. Jag har en här inne alltså. Och inget vapen mer än det jag har. What the jag öppnar? Kommer... Oh my god! Vad är det? Vad tittar jag på? Vad är det sjukaste? Nej, så får han HS på mig. Jag fick 3 kills! Oh, jag öppnade, jag öppnade dörren så var det 3 pers här. Och då stod alla och slog med dem med pickaxe. Tack för subben, Lukas. Jag har aldrig sett något liknande alltså. Åh, oh, shit, vad svårt. Oh. Yay, kan det är svårt att lära sig det. Åh, oh, shit. Det är jätteovant alltså. Det är en inne i detta huset, Kaktus. Jag knockade den på taket. Ja, okej, men då var det nog han. Jag har ett medkit till det först, så behöver. Och sen bandage och en slurp. Any brick house? Jag drar över bara så jag kan medda också. Ja, jag har ingen bra bra. Jonka, bakom dig här. Ja. Yep. Nice. Varsågod. Jag sa det här. Vad är det? Jag droppade utanför huset så droppade bandage och sen en slurp så du kan få upp fullt. Ja, så sparar jag medkiten. Vänta, jag ser en kille framme. 278 på tegelhuset. Mm. Ja, det var folk i det här huset. Jag träffade honom en gång. Nice man. Var klar, gick han in här eller kan? Ja. Åh, oh, han satt där! Jag vet inte. Jag hade piken på honom. Oh, han var läskig. Jag ser bara en burst. Åh, oh, men tjena! Bort ur busken! God dag! Ska du ha den här? Öppnar så står helt fint. Nej, kanske du kan köra. Nej, tack! Jag hade inget att bygga med heller. Här är en pumpe för att skapa sen. Han har aimat bara på ihjäl mig. Jag har HS på honom. Jag kommer. Ute på gatan. Glassbilen. Kryp in då så räddar jag dig. Ja, jag står inne. Han är skadad. Tjena Sam. Nej, han fick mig. Aj, aj. Jonkan, kryp! Han är skadad. Kom igen, Kakan! Vi litar på imorgon. Lade! Bra! Yes! He did, boy. Åh, vad svårt att bygga med nya keybinds. Shit. Ja, det kommer ta ett tag. Det hade ju varit bra om man hade något att bygga med överhuvudtaget. Tackar, jag har med ett kit till dig. Nice man. Det är folk här borta i det blåa med. Två stycken. Det blåa. Ja, där, jag ser. Han är på gatan. Han är låg. Jag healar. Han är vit, alltså sen han polar in i huset. Ja. Det är två stycken sett. Jag tänkte, det verkar inte som någon... Och jag taggade han två gånger. Snyggt man. Snart kan jag hitta själv. Han är också taggad, Jonkan. Vart sprang han iväg alltså? Han bara drog. Han in i huset, sprang in i huset. Nej, där var han ju. Shit. Jag fick han i luften ner alltså. Har du något att heala med? Yes, det hade du. Jag har lite bomber, jag fixar. Någon är det andra blå. Nej, jag hittar C4. Joss, hejdå. Ja, boom. Aj, ryggen. Åh oh, nej, tappade den healare. Nej då. Okej, bra. Tjena Jocke, jag mår bara bra alltså. Jag har bara 9 skott alltså, någon som har lite arsot? Lukas, jag heter Anders. Nej, ingenting. Nej, det är Pleasant Park-droppet alltså. Jag har ju för fasiken inte ens en AR. Det ligger här vid mig. Jag kollar för det verkar inte finnas någon vändig maskin heller alltså. Åh, oh, jag hörni, jag behöver, jag hittar, jag... Jag har en lila skar. Ja, men inga. Jonkan, det är ingen AR, det där är typ SMG. Jag någon kan ta skaren. Eller finns inte vapen här. Det bara kommer att klunka. Jag dricker också. Klunka och dricka. Mm. Vem som är då? Jag kan köra en blåa. Eller en grå här som jag kan. Jag fick en grå nu. Okej. Okay. Jonkan löste. Haha, krimbiffen. Vänta för krimbiffen. Han väljer skit nu. Just det. Never forget alltså. Han sitter fortfarande och gråter i lobby. Ja, skicka dit han här bara och har det. Ja. Fan.
Ja, det är ingen loot kvar alltså. Shit. Nej. Det är, ja, det är bra, bra att plocka. Men vad är det jag hör? Jag har en grå AR över, en blå sån här picka med sikte. Och lite bandage som ska ha. Det är ammon alltså, den är glest med ammon. Alltså jag har 100 skott, jag skulle kunna ta droppa 50. Jag också, jag har nu. Jag letar ammolådor. Ja, men då, nu har jag 50 så jag köper det. Ja, okej. Alltså till annars droppar jag. Ska vi vart vi klubbar sen? Det är cirkeln, men... Det är folk ute på mittön. Ja, det är det. Oh shit, de bygger där. De har slagit sönder hela huset. De har rivit sönder hela huset. What the? Det känns ju hemskt att döda dem, alltså. De har ju krigat på det här. Vad gör de? Hej Henrik! Tack så jättemycket för att du är här och tittar. De gör... Ja, nej, vi kan ju macka dem så hårt, alltså. Ja, här har det varit folk, alltså. Ja. Nej, så. Fan vad tråkigt. Nej, så Andreas. Det är många som gör det. Wending machine. Det är några roliga droppar, det är bara... Minis. Typ, de har vad är roligaste? Oh, det är dock fint. Vad behöver man? Metall. Aj, aj, aj. Ja, 13 ja, hunting rifle och tactical shotgun. Knocka den på ön. Alltså hörni, det är typ 30 personer som vi kan skjuta väldigt lätt. De är... Det är knas på hög nivå hörni. Och de står i vattnet, de som fightas mot. Ja, där är det. Nu faller. Nej, men jag har just pinnar över. Mm, jag känner. Han springer bort mot campfire där borta, en i varje fall. Jag knockade någon på hans, han kanske sitter gillar, det är säkert. Kom igen boys! Let's go, let's go. Roll in squad. En knockad. Ja. Vet inte var hans polare är någonstans. Ja, där dog han som jag knockade förut. Ja. Oj, jag såg helt stilla, vad gör han? Ja, ah, ett av fick jag precis. Han stod helt stilla och bara tittade på mig, men skit. Så jag såg ut som en staty eller något. Jag bara, vad gör han? Mm. Ja, det ligger guldiga grejer, jag vet inte. Åh, oh, det sitter där! Oh! What? Shit, oh, hallå? Nej, nej, sköt någon annan, nej. Nej, nej. Okej. Okay. Åh, oh, jäklar vad rädd jag blev. Jag hoppade förbi, bara satte med skarn framme, bara tjena, tjena. Wow, jag laggade ner. Ja, det är så. Roligt att vi ska tillbaka till... Samma ställe igen. Ja, det är härligt alltså. Ja, Johan, du ser vad. Det är folk här med mig, vi är Loot Lake Piren typ. Vi kommer, vi kommer. Ja, där. L22, du är nog mjuk. Nej. Om det... Ja, jag hade någon som donerade jättegulligt. Åh, oh, fuck, rocket! Ja, jäklar mannen. De pushar på va? Nej, alltså... Den här keybinesen alltså, fy fan. Vart är de någonstans? Baksidan med... detta huset. Oh, jag alltså ifall jag kan träffa vore nice. Och han dubbelpumpar. Och sen, eller shotgunner. Andra sidan. Fick han? Nice mannen. Ja, ah, det var sista skott alltså. Du carry oss alltså. Oj vänta, jag fick upp Windows med in. Fan vad bra jobbat den. Folk. Ringer hit nu. Jag tror tillbaks mina keymines, jag pallar inte alltså. Nu. Hör ni granatkastan eller? Ja, nu kommer. Det är inte på oss va? Nej, de springer storm, de springer storm. Oh, vänta, utanför storm. Vi är alltså, utanför måste, du måste få upp... Måste ja, ah, vi kryper in! Jag kommer. Hämta alla bandage skit och dra av oss. Det finns bucket där också. Oh my god. Jag kan få med mig rocket launcher. Ja, jag kan med, ta den. Eller sniper. Åh! 16 HP! Nej, det är folk här! Skit nu då! Jag har 14 HP. Ja, 17. Nu är vi låg alltså. Nej. Nej, aj, aj. Kom igen! Ja, yeah, boy! Nej, jag kommer inte! Åh! Oh! Ett kvar! Bolla, hur lever du? Vad händer? L22, jag tror vi båda tar upp honom. Ja, det är bra det. Ja, jag vågar inte släppa alltså. Alla livet alltså. Åh, vad sjukt. Nej, det var six. Det ligger chug-jug till dig. Åh, jäklar. Ja, klunkar. Här och kaktar du på chans. Ja, tack. Oj, det var sjukt. Nej, det var gott. Någon mer som har pops eller? Vänta, boys, se till när ni är redo. Jag ser inget. Se till när ni är redo. Alla sätter sig nu. Ja.
Vänta, vänta på Jonkan. Medkit är bakom bara. Vad är det du ska vänta, göra? Nej. Nej, vänta på Jonkan. Så har du Jonkan. Det är en bas. Det är en bas. Yeah! Yeah! Hej! Nu går vi och vinner matchen nu. Åh, jäklar. Är det på berget? Nej, eller bakom oss? Nej, helt öppet så. Jag kan bygga lite att vara nice. Han jävlar. Stormen på G. Okej, det är två pers eller? Ja, jag ser bara två. Han till höger var relativt låg. Jag tror han är typ ett skott från sköld, så att han är inne på medkit. Eller på vanligt HP. Nice. Hora där bakom. Nice, snyggt, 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 snyggt. Okej, okay, Storm. Ja, men det är lugnt. Vi är precis perfekt i Storm. Vi kommer ta tag i den kommer in. Lunda så bra. Ja, mini potion som man behöver alltså. Ja, hemskt gärna alltså. Mm. Tack, Funtka. Alltså, ska vi bara bygga en fet jävla bas? Kaktu, jag har en extra. De är här. Okay. Oh, där, ja, jag kommer upp. Ja. Sorry, mannen. Det är bara byggnaden för dig. Bra. Nu kan du fortfarande stå på benen alltså. Jag snodde den så hårt alltså. Ja, jag gjorde bara 100 eller något på. Ja, jag har en lilla shotgun här från Skase. Bara en kvar. Sån här rackiga bajser. Oj, jag bara en kvar. Ja. Jag bara sitter och snackar, måste bygga båt. Jag tror det var 20 pers kvar. Nej, vad fick du? Vart kan det vara? Kolla buskar är allt jag säger alltså. Jag litar inte på några buskar nu. Det är någon som har byggt en blå... Nej, den är utanför zonen. Det var den jag tänkte på, ja. Den kändes lite fishy. Nej, jag vet inte vilken knapp jag får bygga, alltså. Jag har fuckat upp här. När jag ändrar det där, det kan bli kaos när man väl... Ja. Så jag kunde typ inte sätta ut ens bygggrej. Nej, det är det för mig. Jag kan inte sätta ut det. Nej, vad? Så hade jag innan med. Nice, Ninja. För fire tycker man att det borde vara, men det är det ju inte. Nej, den heter Place Building någonting. Den är ganska långt ner tror jag. Men jag kollar. Där ja, Place så ja, tackar. Kan vi bygga? Ja, då, nu kan vi bygga. Jobbigt att få det utan att kunna bygga. Ja, jag kände det alltså. Alltså det här är ju... Det kan vara var som helst. Ja, men bara... Nej, okej, där var hon. Så jäkla stor så... Jaha, men varför inte? Så kan man göra. Nice jobbat där. L22, 12 kills. Ja, han bara stor. Ja, jag köpte på hårt alltså. Riktigt. Men jag var alltid den som glidde in lite sent när ni alla låg downa, så jag bara skulle rensa ut av skånsen. Rädda oss alltså, det är tack vare dig vi vann. Ja. Det var otroligt. Och sen shoutout till Krimbiffen också som gav oss hopp. Motiverade oss att ta vinsten. Ja. Nej, det är bra lirat.